Hej Birgitta. Det är Börje som pratar. Jag har en bild av vår kock. Johan och hans flicka, det ser jag, håller på att spela fotboll här ute. Här är hon. Och där är Johan. Det här är lite bilder ifrån där vi bor. Vårat hus är det andra gula huset. Är det där? Jag kan ta och zooma in det. Nästa ligger här nere bakom granarna här. Ska ta en bild längre bort. Nu har jag gått framför granarna här bara. Här borta har vi Gnesta. Med vattentornet. Och där bakom är Ester och Jans gamla hus. Bergströms fabrik. Ja, husen är framför grunden här. Det är AMS som har byggt upp och det är ett alkoholisthem kan man säga. Där går den i Frönäs.
Tage och Sara Claesson. Upp till vänster där, bakom granarna som kom här, ligger kyrkan. Jag har gått lite närmare husen och tar en bild av gatan ner här. Gnesta där borta. Nu står jag utanför vårdcentralen, nya vårdcentralen i Gnesta. Vi är på väg upp till Östryon och ska hälsa på apoteket här. Där borta är huvudingången. Jag har satt där, för det finns inget tåg. Åh, oh, här! När hösten kommer så får jag så mycket skärsprickor så jag blir så öm i händerna så jag kan knappast hålla i stället. Ja, men du smörjer in dem. Åh, jag smörjer så mycket smör, ja. Nu har jag tagit slut på min... Och tandkräm, ingen svår då, eller ingen tandkräm och ingen tandkräm då. Så får hon sin lön på en check och hade väl glatt. Det är ju synd om henne. Ja, det är ju det. Ja, visst är det det. Ja. Ja, visst, men vad, det hjälper ju inte henne. Nej. Men det är ju synd om flickan. Första jobb och gått en hel månad, vet du. Och tampas med två elaka ungar. Man vet hur det är. Och jobba på... Vilken flicka är sönnan? Det är sant. Hon fick ingen lön. Finns det, du kan inte gå på någon annan bank. Nej, den är ju utställd till, på, den bank. På den banken, vet du. Ja, men hon får se för dem att hon inte... Ja, det är ingen. Ja. Ja, men det får du ju inte. Vad sa han? Han vill upp, sedan. Han vill upp, sedan. De har nyss lagt honom, va? De har nyss lagt honom. Ja, visst. Jag såg vad sa mot Kristina då, då. När du... Sluta och säg något. Han sa, jag sa det på tiden att komma nu, sa han till henne när hon kom in med kaffe åt den. Är du på dåligt humör idag, sa hon. Ja, ja, jag kommer inte ihåg vad han sa för någonting då. Till slut så sa hon i alla fall så här, nu är det du som är snäll för annars ger jag dig inget kaffe, sa hon. Så jag förstår att han sa något spydigt. Yes. Ja. Det var ju bra att han sa. Ja. För att egentligen behöver de ju inte gå in och ge dem kaffe på kvällen. Nej. Nej! Usch. Så han skände med hennes röst.
Det har aldrig varit så. Men den där dagen var han ju otrolig. Då när jag var här. Jo, han var så gulsa. Igår var han. Det var han. Han skulle bara åka hem. Ja, men då han bara skällde. Kommer du väl ihåg? Jo. Det var ju bara fel på oss. Ja, ja, ja. Vi var ju fula och elaka och alla möjliga fel. Dumma. Ja. Jag visste inte. Då när en kväll var det han hade lagt sig. Ja. Och han, den enda gången han själv inte skällde, det var när jag matade in kaffe, då var han tyst. Men så fort jag beslutade så började han igen. Då när han sa att det bara ljög för honom. Ja, jag är så van vid det. Jag är så van vid det. Det rinner av mig. Jag är så van vid hans erakhet. Han skällde ju på mig varje dag. Ja. Det är så van vid det. Det är inte skit precis. Ibland åker jag ut när han sitter upp där och ska prata med en sang som har fått jobbar sådär. Ja, då kan du säga något så giftigt så att då åker jag ut. Men nu får jag blir man död om man hoppar ner här? Ja, här är du åtminstone. Jo, visst blir man det. Ja, det är konstigt. Är det någon som har funderat på det att hoppa ner där då? Ja. Nej. Det är ju för klokt. Det ska man inte göra. Man kan inte hoppa ner där inte. Det är ju djupt till botten där. Då bryter man armar och ben av sig och huvudet. Sen är det inte mycket kvar av det. Jag tänkte se, håller han på att filma nu? Jag vet inte om man håller på. Men det gör han nog. Hörs det något när man kör det där början? Nej. Det hörs inte. Hörs det inte något? Nej. Man vet om man är ute i äten. Vi på tv-tittarna. Vad sa han? Jag vet inte vad han sa. Han där började filma. Vad sa han Börje? Hej alla tv-tittare. Nej, det var till Desiree han sa det. Han filmade henne när hon gick in. Och så sa han, vänta ett tag. Säg någonting till tv-tittarna. Ja, just det. Säg något till tv-tittarna. Vad sa han nu? Vad sa han nu? Hörde ni? Vad är det? Säger han nu. Säger han så. Han måste upp och gå på toaletten. Jag måste upp och gå på toaletten. Du kan ju stänga dörren. Aj, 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 aj. Du har inga ytterkläder på dig så du kan inte gå ut där inte. Det är ute på balkongen. Det är en harkrank. Har du en harkrank där? Dina harkrankar är inne. Kom, ska du få se. En spindel är det, eller? Nej, den flyger. Flyger den? Ja. Kan pappa titta? Ja, kom. Han avskyr harkrankar, de är aldrig rädd på. Jag tror inte vad det är för en. Harkrankar, sådana med långa ben, vet du. Som ser ut som stora, stora myggor. Som brukar flyga runt lamporna på kvällarna. Det är till när du ser nästa gång. Kan det inte då? Ja, det är inte mycket som skrämmer, men det är spelsen. Den kanske finns någonstans i fönstret, fast man inte får syn på honom. Jo, den syns ju, den är så stor. Den har ju så långa ben som en spindel. Ja, nästan längre ben. Den har så långa ben som människa. Nej, det var väl att ta till kanske. Ja, det är uppkant. Om du ser någon som har det så säg till. Som han kan det vara trevligt för oss att filma den? Ja. Här ute, kom ska du få se, här finns den. Jag är inte helt...
Hur är det med dig då? Är det bra? Jo då, ja. Jag har ju inget att klaga. Nej, jag hoppas. De är snälla mot dig. Ja då. Ja. Det är de. Det kanske står i vägen. Nej. Jag börjar egentligen se ännu bättre. Ja. Så han står emot den där storbenet och det där storbenet. Ja. Så har du, han har ju fått kaffe nu också. Om du kan, ja, om du kan hålla i dig här när du går bort till en flytta. Kan du det? Ja. Va? Ja. Du sitter så långt om det. Jag ska sitta sen, vi ska se. Du måste ha ett bakben på hästen här. Vad är bakben? Jag ska se. Har de inte kommit några bättre strumpor än de där som pappa har? Nej, det finns inte strumpor. Men han blir varm om fötterna i alla fall när han ska ha raggsocker på sig inne. Ja, visst. Jag vet inte, jag kan inte just köpa nya tofflor. Det här är ju inte gamla med tofflor. Bara för att han inte får... Jo, men man kan köpa så, det kan man köpa och handla julklapp, sådana där i skinntofflor som är här bakkappa på kanske. Med ryggsockar? Nej, sådana som man bara stoppar ner fötterna i. Som är fårskinn inuti och sen... Skulle inte det vara bra? Ja, men det behövde han ju inte inne. Ja, fast de är ganska sköna att bära. De är behagliga. Det är inte de där som är ett knäpp och tyg. Nej, du menar slamkrypare. Ja. Men det blir väl onödigt varmt att ha. Blir det inte det? Ja, det kan vi väl. Det, tycker du de är bättre? Ja, jag tycker att de går upp verkar att vara stubbrunister. Ja. Det är de väl i och för sig. Han har ju så höga brister så det är därför som tofflarna... Fast det andra är ju bara som ett par... Man kan säga att det är som ett par socker fast de är i skinn. Så ja, de sitter liksom inte åt. Så har du sett de där som Erika har? Jag har inte tänkt på. Hon har ett par sådana här. De är som... Ja, det ser ut som ett par socker fast det är... Det är skinn. De är skinn invändigt och sen är ledret utvändigt. Fårskinn. De är... Det är ju ingenting. Det är inget... Ja, de är ju väldigt lätta att trä på, va? Sen är det ju ingenting att gå i, men han går ju. Det är han går ju. Så det spelar ju ingen roll. Nej, jag tycker det är dålig ordning. De får inte tillbaka sina strumpor från sätten och inte gör något. Du skickar ju strumpor på tvätt som aldrig kom ner. Nej, men de måste väl ha... Hade de inga kvar då när de skickar på tvätten? Skickar de alla på en gång? Ja, titta då. Vi tar pappakortet av oss. Se. Gå inte så nära, då blir det tokigt. Då ser du så dum ut. Så då blir det bara som ett stort huvud där. Se. Nej. Det är ju bara så. Så. Nu har varit en fin häst. Gå och visa mormor hästen. Lala. Hur är det så fint då? Har du räknat själv? Ja, det var. Han har så lång svans. Jaså. Skulle du inte förrätta svansen? Han filmar ju här bakom. Ja, det är. Ja. Nu så åkte den där åt skogen. Vilken? En bit där försvann vi. Vad tror du nu? Är alla bitarna här nu då? Nu ska vi lägga det där. Sen ska vi åka. Får den inte på en pussel inte? Det svann. Robban? Ja. Jo, någon enstaka gång så där. Det svann två bitar. Ja, vi får se om det fattas då. Men inte han direkt någon i här. Han bygger mer med Lego då. Ja, två ben och ett huvud borta. Ja, så. Kan jag rita någon gubbe nu då? Jag vill trilla ner. Kolla där nere. Ja, så där. Jag har ritat ett hus som inte var så dumt häromdagen. Han ritade ett hus uppe hos Kristina som hon visade. Sen ritade han ett när han kom hem också. Det var inte så dumt. Men det där är ju som han får lust till. Det är inte säkert att han har lust, vet du.
Nej. Han är ju väldigt egensinnig så. Det går inte att be om det han som man inte vill inte. Nej, nej. Då blir det mest. Imorgon är det Kristina dags igen, Robban. Då får ni gå dit och bråka lite igen. Då ska vi slå Kristina. Nej, det tycker jag inte ni ska bry er om. Vad ska vi göra? Ska ni slå Kristina? Ja. Nej, då har ni nog... ...där på tal. Bröllopsföljet med brudparet Brings. Välkomna till en av våra stora högtider och som får en särskild prägel i sommartid och här och nu. Låt oss fröjdas och vara glada. Välkomna, vackra brudparet. Sonens och den heliga andes namn. Äktenskapet är av Gud stiftat till samhällets bestånd och till förenade makars inbördes hjälp till att lätta livets mödor, mildra mötande bekymmer och genom en sorgfällig uppfostran befrämja efterkommandes välfärd. Denna stiftelse är helig, heliga är dess förbindelser, heliga dess ändamål. Det är äkta makars plikt att älska och ära varandra. Genom uppriktighet och sanning i all sitt väsen må de söka vinna och bevara varandras förtroende.
Tillsammans ska de ha omsorg om sitt hem, gemensamt delades ansvar och under livets alla skiften trofast stå vid varandras sida. Man och hustru bör väl besinna att äktenskapet av den båda kräver obrottslig trohet och att en sann gudsfruktan giver kraft till en rätt pliktuppfyllelse. Därför ligger det makt uppå att jag av hjärtat bidra Gud om hjälp att begynna och fortsätta äktenskapet efter hans vilja. Då främjas genom denna förening den högsta lycka på jorden. Därtill och vi över detta brudpar bedjar den allsmäktige om nåd och välsignelse. Låt oss nu höra den heliga skrifts vittnesbörd om kärlekens gåva och dess förpliktelse. Redan i begynnelsen gjorde skaparen människorna till man och kvinna och sade: för den skull ska en man övergiva sin far och sin moder och hålla sig till sin hustru, och de ty skola vara ett. Så är det inte mer två utan ett, vad Gud sålunda har sammanfogat, det må människor icke åtskilja. Aposteln säger: bären varandras bördor, så uppfyller ni Kristi lag. Glädjens låt fullkomna er, var ens till sinnes, då skall kärlekens och fridens Gud vara med eder. Den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Gustav Olsson, vill du hava denna Karin Marie Rundström till en äkta hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Karin Marie Rundström, vill du hava denne Bo Gustav Olsson till din äkta man och älska honom i nöd och lust? Allsmäktige Gud, heliga, visa och välsignelsebringande är dina ändamål med äktenskapets stiftelse. Vi bedjar dig, se nådeligen till det förbund som med detta vårdtecken inför dig beseglas, och värdes på detta brudpar uppfylla dina löften till dem som troget hålla de förbindelser du har stiftat, till människors bästa. Amen. Jag Bo Gustav Olsson. Jag Bo Gustav Olsson. Tage dig, Karin Marie Rundström. Tage dig, Karin Marie Rundström. Nu till min äkta hustru. Nu till min äkta hustru. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken giver jag dig denna ring. Och till ett vårdtecken giver jag dig denna ring. Jag, Karin Marie Rundström. Jag, Karin Marie Rundström. Tager dig bok Gustav Olsson. Tager nu till min äkta man. Nu till min äkta man.
att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken mottager jag denna ring. Och till ett vårdtecken mottager jag denna ring. Har tagit varandra till äkta. Och detta inför Gud och denna församling betyga, stadfäster jag i ett äktenskapsförbund. Herren var med er och ledsade er i sin sanning och fruktan, nu och alltid. Låt oss bedja. Helige Gud, oföränderlig i nåd och barmhärtighet, vi bedjar dig för dessa makar. Välsigna det förbund som de idag har stadfäst inför dig. Låt enighet och kärlek alltid råda i deras hem. Och ett nytt släkte där uppväxa och fostras i din sanning och fruktan. Hjälp dem att med tålamod och tacksägelse upptaga allt vad dem efter din skickelse kan vederfaras. Hör, milde Gud, deras öner och var deras skärm när de åkallar dig. Led dem efter ditt råd att de efter fulländad vandring må samlas i din saligas eviga boningar genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån onden. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Sänder sitt ljus och sin sanning som bevarar er i alla era livsdagar. Guds ljus lyser över er och följer er på er väg genom livet. Herren välsigne er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds, Faderns och Sons och den helige Andes namn. Amen. Den kära brudpar, vi har sjungit sommarsalm idag. Och vad skulle vara mer passande än sån ljus och vänlig och blommande och grönskande sommardag som omsluter oss alla. Och vi liksom känner särskilt för er. Sommarsalm. Det borde hjärtan som är tända av kärlek kunna sjunga under årets alla tider. I hjärtan som klappar varmt för varandra. Vi har dock som människor fått förmågan att liksom plocka fram, mana fram, liksom vårda och eftersträva att få sol och blommor in i
vår vardag och under vår levnad. Det är en gåva som vi skulle och ska vara rädda om och använda oss av. Det är så stora möjligheter vi har i ett hem och i ett äktenskap särskilt. Att få värme, att kännas i vårt arbete, vår uppgift. Att få blommor att liksom sprida både sin fäldoft och sin fädring i vardagslivets allra gråaste tristess. UV-filter för medaljer. Jag bara tränar. Det är bra. Nej, men, du ska alla vara så goda och äta och dricka någonting där ute. Ja. Jag måste se gelangen också. Håll ner handen. Så där ja. Första markisen. Längre ner. Åh. Du ser. Mattias. Ja. Ja, så kan man ibland. Kameran går. Jag håller emot om det inte faller och kratar Mattias där. Är du inte jobbbunden? Ja, men jag menar inte så. Stor ska du ha. Ja.
Ja, det är det. Det är att man får på en väg så blir man inte helt. Jag tar det på min kino innan vi gör det. Det är redan gjort. Det är din katt i land. Ja, det är din katt i land.